Jonas Sjöstedt ska öppna kafeteria i Vietnam och Vänsterpartiet behöver en ny partiledare. Många är lämpliga, men ingen vill. Ja, men det är så många som har sagt nej. Alltså det är Malin Björk i parlamentariet har sagt nej. Ali Esbati i riksdagen har sagt nej. Hanna Jedin som är biträdande partisekreterare har sagt nej. Rosanna Dinamarca sa nej. Ulla Andersson sa ju nej häromdagen. Jens Holm också. Och nu hör vi då att Linda Westerlund Snecker, riksdagsledamot, säger nej. Det finns inga medlemmar i Vänsterpartiet som inte har sagt nej till att bli partiledare. Det är som när man ska välja klassförälder. Alla bara tittar ner i golvet. I Vänsterpartiet pågår nu en stenhård kamp om att slippa bli ny partiledare. Inte ens Ulla Andersson vill. Det skulle också öka stressen och pressen. Och ja, jag vill inte riskera min hälsa. Jag har varit sjukskriven förr. Så. Hon pallar inte. Hon vill inte bli klassförälder för arbetarklassens klassresa. Det finns ganska många anledningar att inte vilja bli partiledare för Vänsterpartiet. En vänsterpartist förväntas nu för tiden ta stöd av både SD, KD och M. Sånt gör ont. Även om Moderaterna som sagt har blivit ett biodynamiskt hippiekollektiv. Dessutom är ju Sjöstedt en omåttligt populär partiledare. Det är som att ta över efter en klassförälder som äger ett bageri, eller hur? Vänsterpartiet har också en regel som säger att alla i partiet ska tjäna exakt lika mycket. Så när du blir befordrad får du inte ens löneökning. Och kandidaterna ser ännu fler skäl att tacka nej. Det inte bara handlar om det politiska, utan det blir liksom uttryck om att hur jag pratar, hur jag klär mig. Även inom vänster? Ja, och spekulationer om, så här, om man har legat med ditten eller datten. Spekuleras det i om man har legat med ditten eller datten? Har folk åsikter om sånt? Alla, till och med jag har ju legat med ditten. Datten skulle jag inte ta i ens med tång. Men riktigt alla har faktiskt inte tackat nej än. Det finns en kandidat kvar som presenterades så här i Morgonstudion. Alltså när man står här så känns det sjukt att folk fortfarande inte kött. Men i såna här fina förpackningar så glömmer man ofta att det har varit ett djur som kunde känna känslor och längtan och smärta. Men du, har du samma åsikter när det gäller vad alltså, faktum är ju att jag äter kött idag. Så samtidigt som Moderaterna har börjat med grönsaksbidrag så har vänsterpartisterna börjat äta kött. Fortsätter det så här så kommer snart SD börja fira menscertifierad ramadan. Nooshi Dadgostar är stor favorit, men hon har inte riktigt lyckats få med sig riktigt alla. Vill du att hon ska bli partiledare? Jag skulle tycka att det var roligt att vi har en person som är taggad på att bli partiledare och också blir partiledare. Men vill du att hon ska bli partiledare? Jag har ingen kommentar till det just nu. Så där, mina vänner, ser halvhjärtat stöd ut. Mycket pekar på att det blir Nooshi, men jag tycker att det är lite deppigt att hon ska få jobbet bara för att det inte är någon annan som ville ha det. Så därför har jag skrivit ihop en liten rekryteringsfilm som kanske kan locka fler kandidater. Vill du också ha ett jobb med massor av ansvar? Vill du bli uppringd mitt i natten? Ha Säpo-vakter i hallen? Utsättas för tonvis med hot, hat och hån? Aldrig vara ledig och tvingas träffa Niklas Svensson flera gånger i veckan? Du kan få allt det här, men inte en enda krona i löneförhöjning. Bli partiledare för Vänsterpartiet idag.